Degerfors behöver en poäng mot Sundsvall för att säkra allsvenskt spel 2021. Idag sista hemmamatchen och den spelas på Bern Arena i Örebro då mattan på Stora Valla inte är i speldugligt skick. Men det blev en mardrömstart för Degerfors. Redan efter en minut hittade Johan Blomberg fram med en crossboll till Jamie Hopcutt till vänster i Degerfors straffområde. Hopcutt satte dit bollen stolpe in via ett Degerfors ben. Kort därefter ny möjlighet Sundsvall när Pontus Engblom blev helt ren men lyftningen i friläge missriktad. I 50 minuten ville Degerfors ha straff när Johan Bertilsson föll i Sundsvalls straffområde, men man fick inget gehör från domaren. Samtidigt så får Degerfors hjälp i jakten på en allsvensk direktplats. Fredrik Liverstam har gjort 1-0 för Trelleborg mot Jönköping Södra, och med det skiljer det fortsatt 5 poäng mellan tvåan Degerfors och trean J Södra. Degerfors gör 1-1, ett lysande inlägg av Edvardsen och Bertilsson kommer med fart i offensiv box. Mycket vacker nick, detta i 29:e minuten. Just nu är Degerfors i allsvenskan. Diawara, Granat, Ekrot, Olsson, Lindell, Kalén, Gravius, Lindahl, Bertilsson, Dahlström, Edvardsen, Sundsvall, Andersson, Dahlström, Stenshagen, Blomqvist, Myrestam, Berg, Hudu, Pischka, Blomberg, Engblom, Hopcutt. Thank you.